såklart, alltså på papper. Jag bara, det här var så bra att det hände. God morgon! Välkommen till en ny vlogg. Idag ska vi nämligen till Donsö, vi i klassen. Alla ska inte med, det är en som inte ska med. Och vi ska till Donsö, det är på en ö utanför Göteborg. Någonstans. Så dit ska vi idag. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med mig på den resan. Så nu sitter jag och sminkar mig. Vi ska åka om 25 minuter. Så nu måste jag skynda mig. Vi syns sen. Sådär, ni kanske undrar varför vi ska till Donsö. Och det är för att det är typ en slags klassresa, eller vad man säger. Vi ska på olika möten på idag eftermiddag och imorgon förmiddag typ. Sen i helgen så ska vi fira Valborg där. Eller några åker hem redan imorgon. Men jag stannar kvar på Donsö och firar Valborg. Så jag tänker att om jag åker hem så har jag typ ingenting att göra här. Och jag vill gärna fira Valborg detta året. Jag tror inte jag gjorde det förra året. Så det var kul. Speciellt på en annan plats liksom. Och jag tror det är ganska fint här på Donsö. Nu är klockan 8:50. Jag kom 9 minuter. Jag kan svara på lite kommentarer så länge. Förresten, jag har fått ny mobil, hörni. Kan ni gissa vilken? Samsung Galaxy S7 Edge. Köpte den för halva priset. Helt splitterny. Vad hette sidan? Är det en som frågar på den här balvideon som jag gjorde för typ mer än ett år sedan. Oj. Alltså grejen att jag kommer inte ihåg vad den sidan hette där jag köpte balklänningen, för att det var bara en sån här konstig sida och jag rekommenderar inte den sidan, så det är bara att glömma. Just forget. Det är någon som heter Jennifer som frågar, har du och killen gjort slut? Ja, det har vi. Jag och Jens har ju slut. Vi kan ta bara den frågan, så det blir en så här lång fråga. Och det är lite komplicerat. Oj, hörni, förlåt om det är så här låtigt. Jag ska ta på det här bandet så att det inte låter. Okej. Nu bara, vad menar du inför? Ja, skitsamma. Jag killar ett slut för att jag kände att det var bäst så just nu. Och det var jag som gjorde slut för att jag kände att det var bäst så just nu. Jag vill inte riktigt gå in på det i detalj kanske. När man inte är kär i en kille, då ska man inte vara tillsammans. Och jag kan säga att jag... Ja, nu knackar det. Så nu har vi kommit till, vad heter det? Färjeläget. Ja, vi ska ta båten här i alla fall. Hej! Nej, tack. Så fint! Ja, det är märkligt.
Det är väl ingen buss? Vi skulle ha haft en bild, men det går inte att ta en bild. Det är klart att det går att ta en bild. Vi ska ta. Vill ni vara med? Hallå. Här har vi då alltså en liten miniloppis. Jag står inte med mobilen. Men alltså denna tavlan tycker jag om. Hur kostar den? Oj, oj, här var ett hål. Där. 20 kronor. Det är ingenting. Nu har vi då alltså kommit till där vi ska bo. Ja, hej. Hej, där, eller där vi ska sova. Ja. Det är jag. Vi ska sova samma. Just det, och vilken lyx. Ja. Jag vet inte, vad är våning? Fina lampor. Och här var köket. Åh! Oh. Ja, det gör jag. Här inne ska vi då alltså sova. Tror jag. Eftersom det är en massa madrasser och sånt här. Ni är heliga. Därför att ni är heliga så är ni kallade att leva ett annorlunda liv. Och det är det som Paulus här liksom tar ur resten av kapitlet. Men det börjar med att de är heliga. Jocke, säg hej till YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube. Till YouTube. Till YouTube. Detta är Jocke. Hej. Fast han går inte i min klass. Men han har gått bibelskola. Ja. Ja. Han är bara hänger med. Hänger på. Jag går i överkurs. Ja, överkurs. Ja. Nu kommer en till golfbil här. Alltså på Donsö så har de inte riktiga bilar utan de har golfbilar istället. Det är lite kul. Mycket man. Så gulligt. Sa du det? Ja. Nej. Men det var jättefint. Du är vackrast. Ja, tack. Åh, vad gulligt. Lyftplatsen. Ja, jag går till lyftplatsen. Tjena! Från huset eller? Ja, det är en jävla trappor liksom upp på den sidan. Så var det en sommarkong där också. Där går de in. Det är ju det. Ja. Ja. En understanding. Åkalla mig i döden så vill jag hjälpa dig och du ska prisa. Man! Tack. För att han är som han är. Det är skönt. Ingen orsak. Det här var jobbigt om det hade varit som någon annan. Sen måste jag ju då tacka Annika! Annika! Ah! Annika. Ja, för puslinet. Tack för puslinet. Och mat. Det går bra att lämna kvar det. Ja. Ja, skita. Då som sagt, medan min monsieur Longcalzong här hämtar korten så tänkte jag... Får du dra någon annan sån? Ja, så. Det är fel sida. Så. Där blev det. Ja, så jag läser ett bibelord här då, såklart. Som from jag är i alla dagar, ja. Sånt ni som känner. Med ungdomsledarna borta. Kämpa trons goda kamp. Just det, alla tittare där med så, hej hej. Sök vinna det eviga livet som du har kallats till. Ja. Amen. Amen. Så. Tack så mycket. Bravo. Jag må hon leva ut till hundrade år. Jag viska hon leva, jag viska hon leva, jag viska hon leva ut till hundrade år. Ett fyrtaligt leve för Karo, hon lever! Hurra, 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 hurra!
samma sak. Grattis Karo. Men! Jag fick inte. Ja, just det. Det är sladden, sa den. Men varför ska jag?